Kommer Robert här. Upp i backen. Ta dig. Vad fan var det här? Jävla kuk! Du jävla dåligt! Fan! Vad fan! Jag tar mig inte upp längre dit. Fan är det frågan? Jag har ingen kraft. Det bara stannar. Inget driver fem öre. Robert här, ta sats. Åker runt där nere. Här rastar av sig lite. Nu laddar han här. Sen står han nere. Cyklar sig själv, kommer där. Trampar. Bra, kommer han här. Kommer han, trampa. Ja! Kommer han här, trampa utav helvete. Ja! Vad fan!